Hallå och välkommen till en ny vlogg. Och idag är det söndag den 11 augusti. Klockan är 10:06 på kvällen. Och hälsar alla välkomna till denna kanal. Nya medlemmar och sånt. Det är jag som driver denna kanal som heter Emma. Kan läsa mer om i rubriken om mig. Jag ska lite mer information. Vem jag är. Tänkte berätta om lite hur det går med min sjukdom som jag kommer att få leva med. Men jag kommer inte bli symptomfri. Så jag tar någonting som heter metformin. Som är mot diabetes. Tar 2 gånger om dagen. Sen tar jag då någonting som heter en kapsel som heter som ser ut så här. Den är typ så här. Den pennar ut. Den heter Insulatal. Som vi då ser. Den vätskan där. Som man då sprutar in. Som man då ställer om där. En viss mängd. Men nu tar vi en sån här. Det är bara en liten nål man sticker in i den pennan. Som jag för över i magtrakten. Så det är den, just den. Just det man tar blodprov, blodsockervärde med den. Med en sån här mätare som man får fram på ett par sekunder. Vi har blodprov i fingret. Går då värdena på 5,4, vilket är normalt man ska ligga. Det är lite om man mår. Men jag mår bättre och bättre, kan jag säga. Det jag har kvar väl, det är väl lite värk i benen och lite kyla i fötterna kvar. Så jag får bygga upp lite muskler för att den här nervsjukdomen har tagit mycket skada på mina muskler. Som man nu får bygga upp igen genom att försöka träna lite, promenera, den här grejen. Så jag har varit mest hemma idag. Igår var jag ute en runda, även förrgår. Jag var ute och promenerade norra hamnen. Den får en powerwalk. Kolla lite solnedgångar och sånt här. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Men jag får se. Jag har filmat lite innan igår. Filmade jag i norra hamnen, men det blåste för mycket för att jag skulle prata. Som du ser innan den här, jag spelar in nu. Men vi syns snart igen. Tänkte med alla mina naglar. Tänkte vi skulle visa.
Om en stund. Sen tar vi en. Sån här som man ska mäta blodet med. Stoppa in den delen i apparaten och sen tar man ett blodprov där. Som jag suger upp. Så har vi nu den. Så har vi en toppsätt. Blodsockervärde ska man ta före måltid och 2 timmar efter måltid. Så här ser apparaten ut. Som jag sticker in stickan i. Sätter man den där. Så trycker till. Så har man ett litet klick och sen den delen där. Den där. Skruvar man av. Ser man där en liten nål. Så. Så gör man förberedelser. Sticker in den delen där. Så, stängs den. Och så tar man ett. Sätter man på korken. Så. Och så tar man stick i fingret. Ser man. Tar man ut blod där. Och så tar man den. Så att den suger upp blod. Ser man där. Ligger den på 10,4. Vilket inte är bra. Men det är på rätt väg. Så tar man ut stickan igen. Så antecknar man detta i en anteckningsbok. Slänger den delen. Lossar man den. Tar ut nålen. Sen så brukar jag sätta den i den här toppen. Så man skruvar loss. Och så trycker man till. Så. Så var det blodprovet testat eller gjort.
gamla arbetsplats. Ägsläppen och tänkte bara ta upp varför jag har pluggat så mycket. Det beror ju på att jag blev sjuk större än några år. Men börjar bli frisk. Det känns bättre och bättre varje dag. Kan gå normalt. Och så vidare. Så det är därför jag inte har loggat så mycket. Så mycket i år. För att jag har inte haft en lust, har inte haft en ork. Se hur det blir i framtiden. Jag vill först och främst bli frisk. Eller bättre kanske. Men jag ser nog att det blir bättre och bättre för idag. Jag vill alltid ha det på rätta. Så gillar ni videon så gilla och kommentera. Framförallt prenumerera på kanalen och dela gärna också så att fler hittar hit. Lämna gärna en kommentar så läser kommentarer så gott jag kan. Svara på om jag kan. Men till dess, ha det bra. Hörs nästa video.